Hej och välkommen till en ny video! I den här videon så kommer jag visa hur man stegrar lätt på cross, enduro, fiddy. Jag tycker vi kör igång direkt. Vi börjar med några tips. Det första du ska göra är att du lär dig att stegra med cykel. Lär dig stegra så pass långt att du behöver behärska bakbromsen. Och så att du behöver hålla balansen vid sidorna så här. Det spelar inte så jättestor roll tycker inte jag just hur långt du kan stegra, men bara så länge du kan behärska det. Och sen ett tips när du försöker lära dig wheela från första gången. Kör i uppförsbacke, alltså bara lite uppförsbacke, det behöver inte vara mycket, men kör i uppförsbacke under en torr dag så att säga. Det är inte alls vått liksom eller löst underlag. På en åker gärna eller någon gräsmatta åker. Där det är liksom mjukt så att det inte gör ont av att krascha och så att inte hojen får massa repor på sig och sånt där är ju också smart. Om du stegrar över, det är klart, skärmar de kommer ju spricka va. Men repor kan man i alla fall undvika om man kör på gräs istället för att köra på typ asfalt. För då blir det garanterat repor och massa skit. Så vi börjar alltså med att lära känna bakbromsen så att säga. Du ska lära känna den så att du vet liksom hur den tar, vart den börjar ta och liksom. Så du börjar med att köra helt plant och så bara du bromsar lite här och där. Så att du lär dig hur den fungerar. Och sen när du har lärt dig behärska bakbromsen, så ska du börja med att få upp hojen lite grann, lite lätt så här. Så kör på typ ettans-växeln och sånt där. Och så kopplingskickar upp han så att du får upp han lätt. Och kopplingskicka, det innebär då att man gasar alltså ändå rätt mycket. Och sen släpper ut kopplingen väldigt fort. Det är att kopplingskicka. Håll koll nu på kopplingen och gasen här. Jag kör. Och samtidigt som du nu kopplingskickar så ska du liksom inte bara kopplingskicka, utan du ska ju såklart också rycka till med styret så här, va? Rycka till med styret ska du göra. För liksom så här. Och det ska du göra för att du lär dig fort hur du på ett bra sätt får upp den och på ett snabbt sätt. För att om du bara kopplingskickar på till exempel våta underlag, då kommer den bara slira till. Du kommer bara liksom burna eller drifta iväg liksom. Okej, och det första som du ska öva på nu, hur ska man säga, genom att få upp hojen när du har den uppe liksom, det är att bromsa ner den direkt, för det måste du kunna såklart. Så om du övar i 2 grader, och den första graden, det är alltså att du ska liksom få upp han en bit på bakhjulet, sådär, inte alls mycket men kanske 20-30 cm, och sen så bromsar du ner han direkt, och så övar du på det kanske 10-20 minuter, något sånt där kanske. Sen beror det på hur lättlärd du också och hur många gånger du gör det liksom under de här minuterna. Men alltså, en stund i alla fall övar du på det. Och sen när du börjar känna att du vågar nog dra på högre liksom, då kör du upp han så att du nästan når balanspunkten om du känner det. Och sen så bromsar du ner han då så fort du har kommit upp liksom. Och det ska du också såklart öva på i alla fall några minuter, 10, 20, 30 och sånt där. Det beror på hur lättlärd du är och så. Så nu kommer den delen då du ska hitta balanspunkten och du ska fortsätta köra på balanspunkten då. Om du liksom verkligen hittar balanspunkten och bara ligger där kring, så kommer du förmodligen inte behöva bakbromsen i början. För bara du släpper gasen liksom, så finns det något som kallas för motorbroms på motorcyklar och så va. Om du känner att du kommer över för mycket och du vill verkligen ta ner benen, gör inte det, du måste använda bromsen. För om du inte använder bakbromsen och du känner att du kommer över. Jag kan visa en liten demonstration av mig personligen va. Då kommer det se ut så här. Och sen när du kommer upp till balanspunkten och känner att du kan stegra ett tag liksom, då måste du såklart använda knäna. Som alltså alla stegringsvideor som finns på YouTube, så säger de att man ska använda knäna, och det är klart, det är liksom det du gör. Du använder båda knäna för att hålla balansen så här åt sidorna, plus att du kan använda kroppen lite så här. Nu ser det lite dumt ut när jag så här demonstrerar, men men använd aldrig högerfoten. Kör aldrig ut högerfoten bara så där när du wheelar. Vänsterfoten den går faktiskt helt okej ändå, liksom drar ut så här. Men inte höger. Det var typ det jag gjorde när jag wheelade över. Jag drog ut den lite och så tappade jag koncentration också på bromsen för att jag försökte växla upp från 3 till 4. Så det är ett tips. Försök inte växla när du stegrar det första du gör.
Det finns ju massa så här stegarvideor. Men varför jag tycker just den här videon typ förklarar bra, eller vad man nu ska säga, det är att jag förklarar liksom saker som i alla fall hur man börjar. Jag har nog aldrig hittat det riktigt i någon annan video, i alla fall inte än. Hur man kommer upp på bakhjulet liksom lätt. För det är alltid det jag har haft svårt för. Men hur som helst, så jag hoppas att ni lär er hur man wheelar på bra sätt på bakhjulet nu. Hur man lätt kommer upp liksom. Och hur ni kan ha bromskontroll och massa sånt där alltså. Så hoppas ni gillade videon. Prenumerera på kanalen, gilla videon, kommentera vad ni vill se för fler how-to, vad jag ska göra för andra videor liksom i framtiden och sånt här. Och så kollar ni vidare på mina andra videor. Så syns vi i nästa video. Hej då!